Hej, vi fortsätter med våra andregradsekvationer. Sist så hade vi andregradsekvationer där vi hade då dels en x2-term och sen en x-term och sen var det lika med 0. Nu ska vi se efter vad som händer om vi har då att x i kvadrat är lika med 7x till exempel. Det vill säga att vi har en x2-term och en x-term fast på varsin sida om likhetstecknet. Och det vi vill göra är egentligen samma som vi gjort tidigare. Vi vill se till att vi har både x2 och x på samma sida likhetstecknet. Så att vi börjar med att ta bort 7x på båda sidor likhetstecknet. Minus 7x på vänster sida och minus 7x på höger sida. De där två tar ut varann och kvar har vi då att x i kvadrat minus 7x är lika med 0. Och då är vi i precis samma läge som tidigare. Det vi gör då är att vi faktoriserar. Vi bryter ut ett x ur både x kvadrat och minus 7x. Kvar av den första termen har vi ett x minus och av den andra termen så har vi då en 7. Och det är lika med 0. Och då kunde vi ju dela upp den här då ekvationen i dels ekvationen att x är lika med 0 och den. Och dels att parentesen x minus 7 är lika med 0. Och löser vi den här ekvationen så får vi att x minus 7, vi lägger till 7 på båda sidor om likhetstecknet, så har vi att x, de där två blir 0, är lika med 7. Och då har vi lösningen att x nummer 1 är lika med 0 och x nummer 2 är lika med 7. Och jag tänker så här att vi ger oss på en liknande, fast i det här fallet då så tar vi och ser till att vi har då en nämnare på x2-termen så att vi övar lite på den modellen. Så att då har vi x i kvadrat delat på 5 är lika med minus 2x. Det första vi gör när vi ser den här är att vi konstaterar att vi har en x och en x2. Då fungerar alldeles utmärkt med att faktorisera det här, alltså bryta ut ett x. Så vi flyttar över minus 2x på vänster sida likhetstecknet. X i kvadrat genom 5 och för att ta över den på andra sidan så tar vi och lägger till 2x. Minus 2x plus 2x. Så att de här två tar ut varann och då har vi plus 2x där. Vänsterledet blir då x i kvadrat delat på 5 plus 2x är lika med 0. Det vi gör här nu då är att vi konstaterar att det finns x i båda. Vi har delat på 5 där. Och för att göra det här enkelt för oss så ser vi till att även den här är då i femtedelar. Så att vi har då x i kvadrat genom 5 plus och 2 hela i samma sak som 10 femtedelar. Så tar vi 10 delat på 5 är det 2. För det vi kan göra då är att vi kan bryta ut x delat på 5 på en gång. Och då har vi den gemensamma faktorn x delat på 5. Kvar av den första blir det ett x och kvar av den andra 10x. Och det är lika med 0. Första här, x delat på 5 lika med 0. Löser vi den ekvationen så får vi att x är lika med 0. Och det andra är att parentesen. Och nu ser jag att nu har jag skrivit fel där. Vi har ju brytit ut den här kanske x:et där. Så att vi har alltså då x plus 10 i parentesen. Och den andra ekvationen är då x plus 10 är lika med 0. Och löser vi den så får vi då att x plus 10, vi tar bort 10 både i vänster och höger led, så får vi då att x är lika med minus 10. Så x nummer 1 är lika med 0 och x nummer 2 är lika med minus 10. Här kan vi lösa på ett lite annat sätt. Vi gör en alternativ lösning vid sidan om här. Och istället för att skriva på det här sättet så tar vi på en gång därifrån och bryter ut x. Och då får vi då x gånger parentes. Kvar av x kvadrat genom 5 har vi x delat på 5. Och
kvar av 2x så har vi då en 2a. Precis som tidigare så får vi då att x är lika med 0 av den. Sen har vi den här termen då, eller den faktorn. X delat med 5 plus 2 är lika med 0. Löser vi den ekvationen så tar vi och flyttar över 2an så att vi får x delat på 5 plus 2, ta bort 2, lika med 0 minus 2. Så då har vi att x delat på 5 är lika med minus 2. För de här två tar ut varandra. Plus 2 minus 2 är 0. Och då ser vi att x delat på 5 är lika med minus 2. Då konstaterar vi att vi ska bli av med nämnaren. Och det gör vi genom att multiplicera med 5. I både vänsterled och högerled. Och då får vi att x är lika med minus 10. Så vi har alltså två alternativa lösningar på den här. Och då var vi klara med det.